Hej på er, Fredrik här med en ny video. Ja, som ni ser bakom mig här så har bladen börjat gulnat och hösten har kommit. Och för vissa så är det en tid för att ställa av sin husbil och vinterförvara den någonstans. Och jag har fått frågor både på live och mail. Hur gör man med batterierna? Hur gör man med vattnet? Hur tömmer man ur allt vatten så att man är säker på att allting har kommit ur så att det inte fryser och så vidare. I den här videon så tänker jag tipsa lite vad jag tycker är lämpligt att man gör innan en vinterförvaring då. Så är ni intresserade? Häng med så kör vi! Sådär, då tänkte jag börja lite lätt och prata om vad jag rekommenderar att göra med våra batterier då, startbatteri och bobatteri. Och jag har blybatterier i vår husbil. Det har blivit väldigt populärt med litiumbatterier, men jag har blybatterier installerade i vår husbil då. Och frågan är då, ska man ta in de här inomhus i rumstemperatur eller inte? Ja, jag skulle nog vilja påstå att det beror på lite vart vi bor i Sverige. Ett blybatteri är känslig för extrem kyla. Det kan gå ihjäl ifall det blir 30 minus och de mår inte bra. Och så kan det vara så att har man inte underhållsladdning på batteriet så separerar syran ifrån vattnet och det blir rent vatten och vattnet kan frysa. Har man underhållsladdning på batteriet så blandas vattnet med syran och då fryser det inte. Men ställer man bara den rakt upp och ner utan underhållsladdning i extrem kyla, så med tiden så kan vattnet frysa i batteriet då. Så det är ett litet tips. Och som sagt var vi bor i Sverige är lite beroende på om vi ska ta in batterierna eller inte då. Nere i Skåne kanske det är 0-gradigt som mest då. Och högt uppe i Sverige så kan det ju vara bister kyla. Så det beror lite på vart vi bor i landet. Och skulle ni nu också ta in bobatterierna och ni har solceller påkopplade på husbilen, så tänk på att det är strömspänning ner till batteriet ifall ni är ute och ska separera och ta in batterierna. Så tänk på det. Ett litet tips är kanske att släng en handduk eller lakan över solcellerna om ni inte har en brytare mellan solceller och batteriet någonstans så ni kan bryta. Så det är ett tips. Om ni skulle ta in batterierna så tycker jag det är väldigt behändigt. Jag ska se om jag får upp den här. Batteriladdare. C-Tech. Den här gillar jag. Jag har nämnt den i en annan video som jag hade förut. Men den här laddar batteriet och när den känner att den är färdigladdad så går den över automatiskt till underhållsladdning. Och då kan man med fördel använda den här att ha den påkopplad då när vi har tagit in våra bobatterier och startbatterier. Att den här laddar tills vi tar fram husbilen till våren igen. Så det kan jag varmt rekommendera den här. Så den börjar ladda, när den är fulladdad så går den automatiskt över till underhållsladdning då. Ja, tips nummer 2. Gummilisterna runt våra fönster och takluckor, bildörrar och så vidare. Smörj in de här med silikonfett som ni ser på den här bilden. Det kan vara lämpligt att göra 2 gånger om året. Att silikona in gummilisterna efter säsongen och inför en säsong. Så att de håller sig fräscha och är mjuka och fina. För annars kan det bli så att de torkar in i glaset här. Och det blir som att de spricker. De luckras upp liksom. Så det är tips nummer 2. Smörj in gummilisterna med silikonfett. Ja, tips nummer 3 då. Möss. De små otygen. Ska man ha musfälla eller inte? Det är frågan. Jag rekommenderar i alla fall att städa ur all mat
ur husbilen när vi vinterförvarar vår husbil. Och stänga av värmen, för det är ju det mössorna vill åt en bister kall vinter. De vill ha energi med mat och så vill de gärna ha värme. Jag använder i alla fall en musfälla. Den heter Victor och den är elektrisk och den är väldigt fiffig på det viset att det finns inbyggt så den kan skicka notiser till telefonen vid fångst då. Så att jag använder musfälla och den här är ganska human tycker jag. Och just det att jag får en notis i telefon så slipper musen sitta i musfällan och bli gammal och börja lukta och så vidare. Utan jag med egen erfarenhet brukar glömma de här musfällorna. Så att det kan jag rekommendera varmt. Och jag har ju gjort en video angående just den här musfällan som ni kan se här. Den kan ni kolla på om ni vill. Men som sagt va, det är många som säger ska man ha musfälla eller frågar då, ska man ha musfälla eller inte. Det är ju att man attraherar in möss då också med att man har mat i den här. Men som sagt va, jag rekommenderar att ha en musfälla. För att skulle någon rackare komma in så vill jag gärna att den sitter här i innan den går lös på annat som kablar och så vidare. Ja, det var det. Ja, tips nummer 4. Vatten i husbilen då. Jag ska gå igenom och visa hur jag gör när jag tömmer ut allt vatten. Lite tips och tricks också. Vi var med om ett missöde för 2 år sedan. Där en del vid toaletten frös. Det inte jag tänkte på att, just det ligger ju faktiskt vatten kvar där. Så att, vi börjar med lite visning då. Hur vi ska tömma dricksvattnet och gråvatten och så vidare. Ja, som ni ser så är jag i garderoben våran där aldepannan finns. Och jag har precis släppt ut vatten ur dricksvattentanken genom att tappa ur, som ni ser på den här bilden, vrida kran så allting rinner ut ur tanken då. Efter det så går jag in i garderoben här och vid aldepannan här så har vi en varmvattenberedare innanför här. Och som ni ser här så har vi en kran. Den behöver vi flippa upp och så släpper vi ut vattnet i varmvattentanken då. Så att det rinner ut också. Och jag brukar ha den här öppen. Samt dricksvattenskranen då har jag öppen. Så nu har dricksvattnet runnit ut ifrån tankarna. Dricksvattentanken och varmvattnet tank som är inne i aldepannan här då. Nästa. Ja, som ni ser så är vi på toaletten vår. Och det jag skulle vilja tipsa om, det är ju vattnet fram till toaletten. Ni ser den här blåa knappen. Den brukar vi trycka på när vi har varit på toaletten och då kommer det vatten i toaletten. Och det är så att när vi trycker på den här knappen så är det, man öppnar en magnetventil. Som, man sätter ju då igång vattnet till spolningen då. Så att tryck på knappen när vi har tömt vattnet så att det inte ligger vatten trycksatt fram till magnetventilen då. Då kan vi vara säkra på att det inte ska frysa. För då är det inte fullt med vatten i ledningen fram till magnetventilen. Så är det med det. Sen brukar jag öppna alla kranar. Ha kranarna öppna. För är det så att det är vatten som fryser, om kranen är stängd, då kommer det att spränga ledningen. Är kranen öppen så kan vattnet expandera ändå. Den är inte instängd. Så då är risken
minimal att det ska spränga sönder någonting vid frysning. Så öppna kranarna. Ja, lite summa summaris här då. Stäng av vattenpumpen. Ni har ju säkert någonstans på er manöverpanel där ni kan starta eller stänga av vattenpumpen. Så stäng av den. Öppna alla kranar som ni har. Duschen, den, öppet läge. Handfat i toaletten, öppet läge. Köket, upp med den också i öppet läge. Samt, som jag sa, tryck på den blåa knappen till toaletten och låt den gå en stund. Så att vi inte har trycksatt ledning med vatten där. Så att skulle det finnas vatten så finns det rum för den att expandera ifall det skulle frysa då. Ja, är ni med? Samt ett tips till. Har ni ledning fram till utedusch, se till att de också är öppna, de ledningarna. För att är de stängda, precis som jag sa, då kan vattnet bli instängt. Och när det blir instängt och det expanderar, då spränger det någonting. Är kranarna öppna, då finns det utrymme för vattnet att kunna expandera utan att det spränger sönder. Ja, hoppas ni förstod. Nästa. Ja, ett annat tips som jag fick in under en live, det var ju också det att vi kan hälla lite spolarvätska ner koncentrerat då i våra avlopp så att det kommer ner i vattenlåsorna och lägger sig som ett skydd då, och då fryser det ju inte. Så det är ett litet tips också. Vill man så kan man också använda sig av en ballong. Att trä på en uppblåst ballong runt munstycket här och trycka tillbaka vattnet med lufttrycket i ballongen då, när den pyser ut. Då trycker vi tillbaka vattnet ända bort till pumpen då. Femte och sista tipset. Kylskåpet. Ja, som sagt, kylskåpet. Ha det öppet. Öppna upp frysfacket. Ha någonting emellan en handduk någonting så luft kommer in så att det ventileras ut. Ha det inte stängt. Det kommer säkerligen mögla om det är stängt här inne. Utan ha det öppet. Ja, det var lite snabba tips. 5 stycken ifrån mig till er. Gällande vinterförvaring då, av vår husbil. Och frågan är, ska vi ha värme på eller inte? Ska vi ha underhållsvärme på eller inte i husbilen? Jag rekommenderar att inte ha värme på husbilen när vi har, eller någon underhållsvärme alls, utan det är samma temperatur som ute. För har vi temperaturskillnad så innebär det att det kan finnas risk för kondens. Har vi en kall utsida och en varm insida, någonstans däremellan så bildas kondens. Så att, ja, jag gjorde ett test förut för länge sedan angående den här biten och la en torrboll som ni ser på den här bilden i husbilen. Satte på värme. Det var kallt ute och efter 2 till 3 veckor så var det mycket fukt i torrbollen. Jag gjorde samma experiment igen. 2-3 veckor utan värme i husbilen. Det var knappt något vatten alls. Så att lite att tänka på. Så att jag vill påstå i alla fall efter den erfarenheten jag har och testet att ha inte värme på i husbilen när det vinterförvarar den då. Ja, mina vänner, det var allt för den här gången. Prenumerera som sagt var jättegärna på vår kanal och framförallt kommentera, för det är superkul tycker vi. När ni kommenterar, där vi kan ha en dialog och jag eventuellt kan svara på era frågor som ni har. Ni kan även bli medlem på vår kanal också. Som sagt, vi brukar säga det på vår kanal. Kör snyggt där ute och ta hand om varandra. Tills nästa gång, ha det gott, hej på er!